Vid säsongstart, kontrollera lufttryck, fyll på vatten i pumphuset och vid problem, kontrollera backventilen. 1. Kontroll av lufttryck. Dra ut kontakten. Öppna kran och töm ut vattnet i pumpen. Skruv av locket och fyll på bilventilen till rekommenderat tryck. En vanlig cykelpump med bilventil och manometer kan också användas. Korrekt lufttryck säkerställer funktionen och förlänger livslängden. Kontrollera trycket var tredje till var sjätte månad. 2. Fyll på vatten i pumphus. Skruva av påfyllnadslocket ovanpå pumphuset. Fyll på vatten tills det rinner över. Hela pumphuset och slang måste fyllas upp. Är det mycket som ska fyllas upp kan man också ta bort en anslutning och fylla på där. När man skruvar på locket är det viktigt att man inte drar för hårt. Då riskerar man att dra sönder gängorna. Sätt i kontakten och kontrollera att pumpen pumpar vatten. Om vattnet inte kommer måste backventilen kontrolleras. Kontrollera även att det finns vatten i brunnen. 3. Kontroll av backventil. Om backventilen läcker kommer pumpen inte kunna suga upp vattnet i brunnen. Om man fyller på backventilen ska vattnet inte läcka ut. Ventilen kan också fastna i stängt läge så att vattnet inte kommer fram. Rengör då ventilen och kontrollera att ventilen kan röra sig i ventilhuset.